Hej hej, och hej och gozaimasu, hej hej! Idag blir det en väldigt tråkig dag för mig, men rolig för er. Och det tråkiga då är att 1. Jag ska tvätta mastan nu, för det är 7 grader varmt ute typ, så jag tänkte det är smidigt att tvätta mastan. 2. Så ska jag städa garaget, för att det ska till en bil till här bredvid, för att jag och en kompis har köpt en bil tillsammans. Och jag vet inte om jag ska... Jag tar det i nästa video, varför jag köpt den bilen och vad som kommer komma i framtiden med den bilen. Så se fram emot det. Och den tredje sak nu med är det här paketet. Som jag bara ska visa er, för det är en väldigt rolig grej. Och det är massa... Jag har ju börjat få ett intresse för dekaler och sånt. Inte jättestort intresse. Men lite så här äkta eller så här märkes inom bilvärlden och så vidare. Så jag har köpt... Några roliga SoScare-dekaler eller från det sortiment. Så jag har den där Anti-Stance Stance Club. Jag vet inte om den är ganska cool, tycker jag. Den gillar jag. Sen har vi köpt den här. Drive Fast Eat Ass. Så den är lite rolig. Sen har jag någonting på japanska. Jag vet inte vad det betyder. Men den är så här hologram, så här frän färg. Sen har jag köpt en SoScare-dekal då. Så, lite frän tycker jag. Sen har vi en till SoScare dekal på den här lille. Och så har jag en till SoScare dekal. Jag vet inte, det ser lite ut som, det påminner mig om Battle Gang med svärden och det. Men ja, så det var det i alla fall. Men nu tänkte jag i alla fall att vi ska ut och timelapsa när jag tvättar en bil. Det är fan första gången, det var länge sedan jag stod vid en stationär kamera så här. Utan jag brukar alltid gå runt och hålla i den. Men det var lite gott att slippa hålla och bara prata. Slippa rikta en massa saker. Så jag tänkte att jag lägger den här i bilen. Och så kör jag ut min bil och så ska jag börja spola av. För att han har inte tvättats sen jag ställde in den. Och det kan väl vara skönt att hålla på och pilla med en ren bil. Så tvätta först. Städa sen. Nu kör vi. Så det viktiga nu när det är så kallt, det är ju fortfarande hyfsat kallt, det är att man ska låta medlen sitta lite. Så tanken är väl att min avfettning ska sitta på, jag säger 5 minuter kanske, något sånt där. Jag tänkte att jag kommer nog foama på avfettningen, för det går lite snabbare än att stå och pumpa med den där orangea grejen. Fan, min finger, den. Så jag kommer, nu är det någonting i foambehållaren redan, men jag ska hälla över det i någonting och sen hälla tillbaka det. Så jag ska foama med Labo Cosmetica, jag tycker jag är bra, det är mitt favoritmedel. Och sen mitt shampoo kommer vara Purest S1, tycker jag om jättemycket. Åh jävlar, och sen kommer det vara bra med det. Så ja, låta avfettningen sitta, låta shampoo sitta och så ser vi vad som händer efter det. Glöm inte att köpa merch. Merch på här. Nej. Glöm inte att köpa merch. Här nere har du länken. Här. Gå in och handla.
Så. Nu, oj. Nu vet jag inte om det är linsen som är fuktig eller om det är... Och det är fan ni och min skärm på en och samma gång. Så, nu ska jag... Nu jag vet inte om det blir bättre, men... Nu ska jag fylla på med schampo. Jag känner inte att jag vill ta den med svamp, alltså. Det är så jävla... Okej, jag är ganska kall av mig och det är kallt ute. Och det blir ännu kallare av att hålla på med det här, så... Så... Det kommer bli så att jag kommer bara... Alltså, den är ganska omhändertagen sedan innan. Så jag behöver inte redigt... Jag kommer inte svampa bilen, det är det jag försöker säga. Så... Jag bara kör med schampo. Och så får det vara så. Så nu ska jag köra Puret S1. Det är typ keramisk skydd eller någonting. Så man måste ganska fort. Så jag kommer springa runt bilen. Och sen kommer jag springa runt den igen. Med och spola av den. För det är keramisk skydd i den här. Jag vill inte att det ska fastna någonting. Eller bli rinniga. Så man måste vara snabb. Och det är läskigt. Så jag... Jag är alltid lite nervös av att använda den när jag själv. Men det kommer nog gå bra, ska du se. Det kommer nog gå jättebra. Men vi kör med foamen igen. Jag tycker det är smidigt. Och så som sagt kommer inte det här sitta kvar, utan det här kommer jag spola av väldigt fort. För att det biter sig tag ganska bra nu när det är kallt speciellt. Nu kommer ni få se mig springa. Jag ställer det här. Okej, så målet med detta nu är ju att slänga det jag inte vill ha och sortera verktyg och göra plats och göra det hyfsat fint på golvet då. Så jag tänkte ni kan väl få se första biten, för det är då det händer mest av grejerna som kommer ske. Eller alltså det är väl då det syns mest. Så jag tänker jag vet inte om ni kan stå typ här. Hur mycket som kommer synas av det. Så här har vi... Men här syns ju typ, här är soffan. Och här borta mina fälgar och lite sånt. Så jag kan vrida typ så. Så, nu har ni hela platsen. Här kommer ni se mig gå runt här. Jag börjar med att flytta ut fälgarna till gången. För att de tar ganska stor yta och det är mycket skräp där omkring. Så jag bara... Jag börjar helt enkelt, så får vi se hur det går.
Nu kommer vi till det roliga, och det är att sopa, och då ser man verkligen skillnaden på allting. Men jag är långt ifrån kvar, så jag ska bara... Alltså filmen är sopar, för sen har jag inte så mycket mer batteri, så kan jag visa när det är klart. Jag är inte klar med sopningen än. Jag har, men det här är vad jag hittat. Jag har den där soppåsen i alla fall, har jag samlat ihop. Sen har jag metallskrot, sen kartonger och en kartong full med kartong. Sen har jag en till påse där. Och så fick jag med skitmycket, eller jag har sopat upp jättestor hög. För det, alltså det är enormt mycket grus här som man inte ser under allting. Och det här är alla verktyg jag hittade på golvet. Så... liksom massa, inte de här maskinerna, men alla andra nycklar och hylsor och allt det här låg runt om på golvet. Så här jättemånga små hylsor där typ. Så det var ju kul att hitta dem. Men batteriet håller på att ta slut nu, så jag tänkte jag ska runda upp själva sopningen och sånt och sen fixa sorteringen med alla verktyg. Och så att hyllorna ser snygga ut. Jag har plockat ordning där ganska, men jag ska göra det lite mer. Och sen ska jag göra klart det här hörnet. Jag plockar upp kameran när jag känner mig hyfsat färdig. Så får ni se den färdiga produkten. Och nu är jag äntligen klar. Och det ser ut så här, va? Ska vi gå lite här. Så. Så här blir det. Så det är den där bröten. Två påsar, en kartong. Och sen har jag metallskrot på sidan där. Som jag inte kan ta idag. Men så här har jag fälgarna då. Så då är vingen och fälgarna ligger där. Sen har vi verktygsvagnen. Och det som saknades är de här. Sen har jag allting i hela vagnen. Så det är kul. Jag hittar min Violent Caps också. Det är kul. Så här är tvättprodukter. Sen spacers här. De ska till någon annanstans. För övrigt tvättar det här bordet. Blir jätterent. Men de ska läggas vid typ där uppe. Så här är alla gamla reservdelar och avgasrör, dragkrok och sånt. Det låg ju där borta förut, så nu är det här. Sen har jag mina gamla fjädrar och sånt, topplagringar och Divent Family. Och sen har vi reservdelar eller originaldelar som är lite mindre än sånt där, lite ömtåligare. Sen har vi stylinggrejer här som bälgar och lister och såna där saker. Sen kör vi här lite dekaler och elstation. Det var fan dagens gärning att göra detta. Så nu får vi in två bilar här som ska få stå här länge. Och jag torkade ju mastan också som jag inte visade. Men jag tänkte ni vet väl hur man torkar en bil. Så ja, jag är riktigt nöjd över min prestation idag. Det såg för jävligt ut innan. Så det är ju inte mitt. Men nu jäklar vet du, ser det. Det är så där dålig fokus på kameran. Så. Nu ser det bra ut.
Nu kan man vara här. Så jag är taggad på att få hit projektbilen som ni kommer få reda på söndag. För jag släpper nog den här på onsdag. Så, för jag kommer se bilen på onsdag då. Så då gör jag ju videon. Så ja, så jag, om jag inte släpper den på onsdag nu då så ljuger jag och så blir det en söndag. Men i alla fall, det var den här videon. Ursäkta om det var tråkigt med timelapse, men jag tycker det är kul att göra. Så ni får ha det så jättebra nu, vilken dag det nu är. Så ses vi i nästa video. Och glöm inte att kolla den då, för att det är en helt jätterolig grej som massvis kommer ha hjälp av. Och det kan jag lova er. Men och glöm inte att checka in på shoppen och köpa en tröja, vet du. Så stödjer ni det jag kommer göra. Och så ses vi i nästa video. Ha det bra nu, hej!